ska vi ha medaljutdelningen. Och då börjar vi med Gunilla von Platen. Gunilla har startat Exakt, stavat väldigt konstigt, X-Z-A-K-T, Kundrelation AB, som under 15 år har vuxit till ett av Sveriges största kundtjänstföretag. Företaget sköter kundtjänstsamtal till drygt 20 företag och extern växel åt cirka 300 företag. Koncernen omsätter idag 160 miljoner och har 400 anställda. Det känns helt fantastiskt. Det är självklart en stor bekräftelse för det hårda arbetet som jag hållit på med i över 15 års tid. Och också en bekräftelse på att det arbetssättet som jag och mina fantastiskt duktiga kollegor har jobbat med har varit rätt, med värdebaserat ledarskap och alla värderingar vi står för. Ja, det har ju varit mycket blod, svett och tårar på vägen. Men hemligheten har ju varit att jag har aldrig kastat in handduken. Utan när jag har haft motgångar så har jag försökt hitta nya möjligheter, nya sätt att vara mer kreativ än vad jag tidigare för att lyckas ännu bättre än förut. Men hemligheten är egentligen att aldrig ge upp, omge sig med mycket duktiga medarbetare, hitta människor som kompletterar dig i dina kompetenser och vara positiv. Och en stor applåd för alla. Thank you.